Jag har förberett lite om vad jag har snappat upp där ute i den stora världen utanför oss där vi är nu. Och lite mina egna reflektioner. Och sen så vill jag veta vad ni tror och tycker. Eller vad ni hoppas på. Kan vara en sån sak också. Låter det bra? Kanon. Då kör vi igång med en film. Nu ska vi se om det är någon ljud i den här. Ja! Oh, tekniken sönder. Känner ni igen tjänsterna och apparna som var där? Eller en del av dem kanske i varje fall. Det här är ju vad de tror. Men det var rätt passionerande att mycket av det de visar här egentligen, eller nästan allt av det, baseras på mobilen på ett eller annat sätt. Och mycket bilder. Så det är ju några av de så att säga, stora trenderna. Vad säger experterna? Jag var ute och surfade lite. Jag kollade lite. Vad säger de där ute som man säger kan? Och jag försökte plocka ut lite av det som de flesta var inne på och tangerade. Sen är det ju jättesvårt att hitta liksom någonting som är samma för alla. Content is king. Content marketing. Det pratar nästan alla om mer eller mindre idag. Och framförallt sociala medier så får du en enorm genomslagskraft ju, för att i princip där vi kan lägga den kraften nästan till enklast. Så där är mycket många som pratar om det. Fast jag vill obstruera lite. Okej, okay. Förklara. Content må vara en sak, men kontext är också värt viktigare. Ja, då kommer vi in på den. Content is key. Ja, den gamla klassiska. Men ja, absolut. Men content utan sammanhang är inte värt någonting. Men idag nu börjar vi fokusera mer på egentligen att ta fram en strategi för hur vi ska jobba med content. Det gjorde vi inte innan. Vi hade kanalstrategier, vi hade mediestrategier, vi hade kommunikationsplan till höger och vänster. Men vi hade ingen strategi för hur vi ska hantera content. Och då pratar vi content inte bara för de som äger varumärket utan även ner till den enskilda anställda. Där händer det grejer idag. Så att vi som en anställd på företag, om man nu är det, också har en medveten strategi för hur jag får lov att prata om varumärket jag jobbar för. Och då är det främst sociala medier. Är vi överens? Men det finns just den har tvingat fram en annan sak. Det där är ju hela den här content management är ju en silo breaker. Ja. Och den välkomnar vi. Ska jag säga, det är den viktigaste för företag.
Och det, ingen annan än jag är mer lycklig än att det egentligen händer. Disappearing media är det också någonting som många pratar om. Men det menar vi egentligen att de tjänsterna som idag har varit en självklarhet kommer inte alltid att vara en självklarhet, utan vi gör saker och ting på andra medier istället. Ett exempel är att vi är inte längre på Facebook i den utsträckning där vi delar bilder till våra vänner och kära, utan vi gör det via Snapchat till exempel, som har fått en enorm uppsving, framförallt ungdomar. Skickar en bild och sen så förstörs den efter x antal sekunder när man har visat den. Och de skickar extremt mycket bilder. För att den funktionen vill vi inte längre ha på Facebook. Eller vi gör inte det på Facebook. Så därför hittar vi andra medietjänster. Facebook kommer inte försvinna, absolut inte. Framförallt inte i och med att den är så stor som den är. Men vi hittar andra kanaler, andra tjänster som tillgodoser det behovet som vi behöver kanske göra. Som inte Facebook klarar av. Precis. Och nu släpper de i nästa vecka Paper, ja. Som kommer förmodligen bli en riktig killer. Så det kan bli intressant. Pay to play. Också någonting som många pratar om. Det är inte gratis. Allt är inte gratis. Vi kommer att betala på ett eller annat sätt. Vi betalar med vår uppmärksamhet. Vi betalar med vår tid. Vi betalar med exponering för andra tjänster, reklam. Vad det nu kan vara. Gratis är gott, ja. Men det är inte gratis. På något sätt så betalar vi genom att ge tjänsterna tillgång till vår data. Och det kommer bli mer och mer uppenbart. Google Plus. Det här är rätt intressant. Jag vet inte riktigt. Hur många här har ett Google Plus-konto? Ja, vi har, ja, 5-6 stycken har vi. Hur många av ni använder Google Plus? Ja, men det var okej, hälften av de som hade ungefär. Ja. Ungefär så ser det ut. Det är många som nu påstår, framförallt i USA, att nu Google Plus 2014 händer det. Nu kommer det hända. Vi kommer få jättemycket användare och nu kommer content att hamna där och allt vad nu kan vara. Ja, precis. Så att det ska bli intressant att se hur många som här verkligen kommer att ha rätt. Jag tycker alltså Google Plus är alldeles lysande som plattform. Men det är jävligt ensamt. Det är inte kul att vara där själv liksom. Och lite den känslan är det på tillfället. Ja, men det är jätte... för att kunna göra sitt jobb så funkar det alldeles utmärkt. Men sen ja, så sagt, jag kan inte jobba själv alltid. Det är bara att ha någon att jobba med. Eller mot, den delen också. Så att jag hoppas att det här stämmer, men jag är tveksam. Som det är nuläget. I alla fall i den formen det ser ut nu. Visual social är ju någonting som i och för sig började redan 2013 och som förmodligen kommer fortsätta explodera. Det vill säga, vi är trötta på att läsa saker och ting. Vi vill inte läsa bloggartiklar längre. Vi vill se det på bild eller infographics eller via storytelling, en film på ett eller annat sätt. Mikrofilmer, det vill säga tjänster som Vine och så vidare, kom poppar upp också. Vi såg det filmen innan. Liksom. Filma 10, 15, 20 sekunder liksom, och pumpa ut det liksom, i alla tänkbara kanaler. Det kommer fullständigt explodera. Det är jag också övertygad om. Det kommer vi se ännu mer av 2014. Och mobilen. Kommer vi inte från att mobilen kommer ur det mesta ske. Vi är mer sociala i mobilen och använder sociala medier i mobilen mer än på den traditionella datorn. Vi plockar upp mobilen 150-200 gånger om dagen för att Facebook eller chatta eller vad man nu gör. Så att det är verkligheten vi lever i. Sen är det bara en tidsfråga tills vi inte kommer ha några mobila enheter och det sättet som vi är vana vid nu. Vi kommer inte ha mobiltelefon längre, utan vi kommer kring så med Google Glasses eller vad det nu kan vara. Och så har vi en skärm som är överallt på oss. Och, ja. Och det ligger väl inte alldeles långt om heller. Nej. Jag ställde frågan till de som skulle varit här i panelen idag, och det här ställer jag till er också. Om ni skulle välja en trend som ni tror på 2014, vad skulle det vara? Om ni skulle välja ut någonting som ni tror, ja, men det här tror jag, det här kommer hända. Vad skulle ni säga då? Den är rätt intressant. Det är också det är en del som det
tror i USA nu att just medium som plattform kommer faktiskt att explodera. Det är ett lite annorlunda sätt att hantera. Det är ju bloggplattform i princip i botten. Samma grundare som grundade Twitter en gång i tiden. Men det är oerhört textbaserat och du kan liksom inte styra ditt utseende. Utan du har en plattform som är styrd på att fungera på exakt samma sätt för alla användare. Du kan liksom inte förändra någonting. Det du gör, du sätter en titel på det du skriver, du har en bild som är i huvudet som är gigantisk. Visual social. Och sen så har du då texten som kan skriva ner. Men sen kan du bryta ner texten i stycken. Så att jag som läser och hittar någonting, det här tycker jag är intressant. Men jag vill inte dela hela artikeln för jag håller inte med om allt. Och jag vill inte kommentera hela, men jag vill kommentera det här lilla paragraferna. Det kan jag göra. Och så kan jag nog spela det vidare hos mina. Så att du kan egentligen hitta, kan man lite farligt också, för då får du content utan sammanhang. Om du gör det på fel sätt. Mm. Men du har ju den trenden, den dyker ju upp. Du har ju readmail. Ja. Det finns många sådana. Ja. Bits and pieces från här och var som tycker, där tycker jag bra, det tycker jag bra, det tycker jag bra. Och så samlar man ihop det. Lite kurera och filtrera sitt eget innehåll. Kanske, kanske. Nej, men jag vet inte. Och det är lite det som är grejen. Vi vet inte. Ja. Men det är som du säger. Är det en motreaktion eller är det bara en naturlig värld? Det kan vara en evolution. Inte en motreaktion. Utan det är bara att vi... Ja. Ja. Men som du säger. Det kan ju vara så att om 10 år så har vi den största populationen av psykisk ohälsa i det här landet. Eller i världen överhuvudtaget. Som vi inte sett tidigare. Eller så kan det bara vara så att nej, men vi har lärt oss att faktiskt använda tekniken som ligger liksom flera år för oss i utvecklingen. Man hör ju om till exempel i USA att det är väldigt stort en speciellt tonårstjej. Att man vaknar mitt i natten och måste kolla vad händer. Om man har Facebook längre, jag har inte den kollen till därför jag har. Ja, okej. Ja. Som är nästan att det leder till utbrändhet. Att man är så stressad på att hänga med i sociala medier. Ja. Och plus då alla självmord och något där som du lämnar. Ja. Det är ju okej. Man kan... Jag tror inte det är ett i och för sig specifikt tonårsproblem, utan det är nog ett problem generellt. Ja, kanske. Jag vet inte riktigt om jag håller med, men vi får väl se egentligen vad som händer framöver, liksom, om det verkligen blir den här reaktionen mot reaktionen. Jag frågade Jocke Jardenberg som egentligen skulle varit här, liksom, om han skulle säga någonting som han trodde på 2014. Sen har han sin egen lilla lista med 100 trender som hoppar upp och ner hela tiden. Men då sa han så här, han tror och hoppas att quantified self äntligen lyfter. Och då är vi inne på det här med att dela med dig av dig själv, din egen hälsa och allt vad det nu kan vara. Jag tycker det är spännande. Man kan också se liksom trenden och intresset för det med produkter som till exempel Narrative. Jag vet inte om ni känner till den här liten kamera som du sätter på dig. Som tar 2 bilder i minuten konstant. Som du sen kan välja att dela med dig till dina kära om du vill. Quantified self. Egentligen. Ja. Det är egentligen. Ja. Data om dig själv. Som du egentligen delar med dig av andra. För att kunna. Utvecklas och bättre. Nike's Fuel Band är en. Man pratar om både life logging och quantified self. Life logging är mer egentligen för personligt bruk. Quantified self är när du delar med dig för att kunna liksom utnyttja det. Så Nike's Fuel Band, du kan ha när du registrerar puls, hur du rör dig, hur mycket du rör dig. Du kan mata in det med ytterligare kaloriförbrukning, vad det nu kan vara. Och sen så kan du dela med dig det egentligen för att kunna mäta hur du förhåller dig gentemot andra. Vi har det andra också med quantified self, fast att du delar med dig av bilder, händelser och så vidare. Gör du någonting så automatiskt så publiceras det ut också för utvalda. Ja, det är ju där det börjar på sitt sätt egentligen. För de flesta av de här tjänsterna, alltså både de här narrative som är den här kameran du sätter på det, är ju utifrån egna personliga behov. Jag vill kunna, som de säger, narrative, de säger, om du fick leva om ett ögonblick, vilket ögonblick skulle det vara? Förmodligen det ögonblicket som hände för 20-30 år sedan som du inte har en bild på. Det är framförallt så ser man utveckling quantified self ser man ju. Ja, precis. Ja, men det är det, egoboost. Men framförallt är det ju inom hälsa. Det är ju där man ser det först och främst egentligen. Det är som Nike Fuel Band, det är Runkeeper. Det är också sätt att använda quantified self. Och alla de här apparna eller tjänsterna eller hårdvaran som på något sätt registrerar en fysisk aktivitet. Och sen delar med det.
huvudsaken är ju egentligen, det är ju inte det som är poängen från början egentligen, att du ska dela med dig till allt och alla. Det är att du ska kunna själv ha koll på, liksom, okej, nu har jag ett träningsprogram här, om Runkeeper till exempel. Jag ska springa liksom ett halvmara om 2 månader, då har jag ett träningsprogram och så kan jag följa det och se liksom att så här ska jag göra för att optimalt liksom kunna slutföra de här halvmaran. Liksom. Då måste jag springa så här mycket varje dag. Och så håller jag en koll på det och så säger den till mig att nu då Liffen, nu har du missat den här liksom, passet du skulle ha nu i måndags. Liksom, vad gör du nu? Så det är egentligen det som det... Man lyfter liksom ansvaret från sig själv till... Nej, ansvaret ligger fortfarande hos sig själv. Utan vad du gör är egentligen så här, jag vill ha hjälp. Hjälp mig. Jag klarar det inte själv. Ja. Jag så tar en bild på Mofi sen så sprider du ut det och sen så har du quantifiers efter. Ja, men lite, ja, skulle man kunna säga. Men det ser man, just bilder och ta bild på muffin som bild på mat överhuvudtaget. Det är någonting som har börjat redan 2013 som förmodligen kommer fortsätta ta bra in på 2014 tror jag. Men det här var vad Jarenberg sa. Och jag tror ju inom vissa grupper så kommer det här säkert slå ännu mer än vad det redan har gjort. Inom just hälsa och den typen av fitness och så har det redan lyft en del. Men det kanske kommer mer. När man hittar lite mer nytta för så att säga. Gemene man kanske. Jag har en som jag. Det här säger jag. Jag hoppas. Att vi kommer se mycket mer om mikropositionering. Positioneringstjänsterna. Det är vissa som föreslår att de här positioneringstjänsterna som är idag. Som Foursquare till exempel. De kommer att försvinna mer eller mindre. Det är ingen som använder. Är någon som känner till Foursquare? Det är några som gör det. Ni som inte gör det, det handlar egentligen om att checka in på ett ställe så att nu är jag här. På så sätt kan jag också då se vad händer i närheten som är av intresse för mig. Är jag här och sen så vill jag kanske, när efter detta ska jag ut och käka någonstans. Var finns den bästa lunchrestaurangen i närheten och det är jag intresserad av. Då kan jag se vad mina kompisar, mina vänner har tyckt om de ställen som ligger i närheten. Och på så sätt blir rekommenderad. Ja, den bygger på att du har ett antal vänner man följer, även publikt. Sen det bygger på att man kan, vem som helst kan gå in då i Foursquare och rekommendera ett ställe, sätta ett betyg och tips vad nu kan vara. Den ena biten börjar som ett spel egentligen från början, att man samlar poäng, för det är fortfarande kvar. Man samlar poäng när man checkar in och den som har checkat in flest gånger på ett ställe blir borgmästare. Och en borgmästare kan få lite ytterligare privilegier. Är man borgmästare på det som hette Chip innan då i Helsingborg så kunde man få gratis kaffe så länge man var borgmästare. Sådana saker kan man ha. Och företag och butiker kan koppla erbjudanden till en plats. H&M har varit jätteduktiga och jobbat med det här länge. Så checkar man in någonstans i närheten av H&M så kan man få ett specialerbjudande och säga kom till H&M, köp 5 plagg, betala för 4. Men det är så att säga de här positioneringstjänsterna. Sen så kan man ju ta det här ytterligare ett steg när vi pratar om mikropositionering. Därför att positioneringstjänsterna, när vi pratar då med forskare och liknande, de bygger på GPS-positionering på ett eller annat sätt oftast. Och det är ju en sak, men den har ju sin felmarginal och den har också en mekanism som bygger på att jag måste checka in någonstans, aktivt utföra någonting. Men de här mikropositioneringarna, iBeacon då, som är någonting som följer med iOS 7 till exempel, som Apple ligger bakom. Det här, jag tycker det är fullständigt lysande och jag är helt förundrad att det inte hänt tidigare. Det här har jag lånat. Det här är en liten sändare, den heter Estimote, som bygger på att använda just den här teknologin då med mikropositionering. Och det är låg energi i blåtand. Så det är liksom inget nytt. Det här är ju en teknologi som finns och som vi använder redan och har gjort ganska länge. Så det här är egentligen inte hårdvarubaserad lösning. Jag behöver inte ha en Android med NFC och allt vad nu kan vara som man trodde ett tag att det skulle slå. Det kommer nog inte slå. Så länge Apple väljer att inte använda NFC så kommer det inte slå. Så kan man tycka vad man vill. Men den här då sänder ut genom lågenergiblåtand mikropositionering som är uppdelad på 3 avstånd. Så beroende på hur nära jag är så kan jag få olika typer av information som pushas till telefonen. Jag tror jag la upp en film här nu. Ska vi se här. Nej, då gör vi så här. Så ska vi se hur det funkar. Och det här, jag skrattar och är överlycklig varenda gång jag ser det här. För att jag har pratat om det så länge men liksom aldrig fått folk att fatta. Liksom, det här är the shit om man får lov att uttrycka det så. Nu ska vi se, någon har inte upp en till film bara för det. Vi börjar här.
Och så. Ah. So if you take out your phone as you pass a new restaurant, you can see their lunch specials or menu reviews. Since your phone knows that you just arrived at the table with the red beacon, the menu will be ready when you pick up your phone. So if you're in a hurry, you can send your order straight to the kitchen. You can have beacons at home too. So if your context is the kitchen and you're near the fridge, your shopping list will be ready and waiting when you look at your phone. And then when you walk by a beacon in the dairy aisle, your phone can give you a reminder to make sure you don't forget to pick up milk. And because the range awareness for beacons is sensitive down to a few inches, it can tell what you're closest to or what product you pick up. So when you look at your phone, it'll already show product information or let you know if your size is in stock or let you see what other colors are available. And then you can order it right from your phone. And if you've been at the restaurant for a while, your phone will be ready if you want to order another drink or pay the check with the push of a button. Your phone is always with you. Smart beacons, give it some context. Jag tycker det här är fullständigt, jag har pratat om det här hur länge som helst men ingen har fattat. Jag har pratat om situationsbaserad kommunikation, för det är det handlar om egentligen. Vad vi gör med den här typen av teknologi, det är att jag väljer att få en information som jag behöver vid just det tillfället. Jag behöver inte gå omkring med en massa D-kupongkoder, alltså kuponger, rabattkuponger längre. Därför att jag får den här kupongen när det är erbjudet, när jag är där jag är för det tillfället jag behöver det. Hänger du med på hur jag resonerar? Alldeles lysande! Vad är det? Ta nu inte död på min dröm, snäll. 4% av användarna ungefär har Bluetooth. Ja. Ja, men nu är det här lågenergis blå tarm, så den äter inte så mycket energi. Men det... Ja, ja. Ja, ja, precis. Ja. Men det är ett större steg att få alla andra till att köpa liksom en Android-telefon med NFC än att få alla till att du sätter på den blå tarm så kan du få ta del av allt det här. Kolla här hur det ser ut liksom. Eller hur? Det är betydligt lättare att göra. Sen är det så, och sen just det här också, att det är inte, nu kommer jag stå här och predika, men så, det här det är inte det som är meningen, jag bara liksom vad jag tror. Men just det här också med att det är faktiskt inte hårdvarurelaterat. För blåtandstekniken är ju tillgänglig i nästan, inte allting det så här, men... Nej, det är blåtand. Så att den har ju, ja, så det är ungefär där. Och det, men just det att du kan ha det i tre olika zoner. I alla fall den estimat klarar av tre olika zoner. Så beroende på hur nära jag är, så jag har en demo-app som jag kan visa sen för den som är intresserad. Så är jag här borta till exempel så får jag en typ av information. Kommer jag lite närmare så får jag, det är 20 meter som är den längsta. Kommer jag ytterligare närmare så har jag då en annan information och är jag riktigt nära då så får jag den tredje informationen. Så man skulle kunna tänka sig att jag använder applicerande på olika ställen. I restaurangen kan det ju vara så egentligen att är du tillräckligt nära så kan jag få en fullständig meny över allting jag har. Kommer jag ännu närmare och sitter vid bordet, ja då ser jag ju egentligen bara det som jag har beställt eller vad nu kan vara. I museum till exempel, en konsthall, så kan det vara så att jag kan få en översikt egentligen över allting som hänger i rummet. Går närmare ett konstverk, ja då får jag information om bara den. De där? Just den här hårdvaran här, nu är den beta så det är lite därför som det inte kanske... Just den här får du, vad var det, $100 för 3 stycken. Ja, men det, jag tror att i mångt och mycket handlar det om egentligen att vi är så jävla vana vi gör på samma sätt som vi alltid gjort. Så någon kommer och säger att du kan faktiskt utföra en hel restaurangbesök bara genom att använda den här. Du behöver inte ha någon personal. Nej, jag vill inte säga upp mina servitörer. Jag vill inte säga upp folk. Ja, ja, det här är en organisationsfråga helt plötsligt. Som allt innan vi pratar sociala medier. Det handlar inte om teknik, det handlar liksom inte om vad vi är möjligt att göra. Det handlar om hur påverkar det oss när vi som jobbar och vårt beteende, vårt normala beteende som vi alltid har gjort. Liksom. Förändring, jobbigt. Men många går ju på restaurang och tycker att det är ett socialt sammanhang. Och vi pratade just om att lägga alla mobilerna på vården. Ja, men i det sociala sammanhanget har du fortfarande kvar. För vad den här gör egentligen, att ta bort det här egentligen, ska jag vänta på den här servitören som aldrig kommer. Nu har jag suttit här 20 minuter. Hallå! Ja, ja. Och men du, ja. Och fråga lite om vad jag gått idag och om jag har något som är i praktiskt. Många tycker att det är en del av upplevelsen. Ja, ja. Och det ska jag få lov att ha också. Men vi kanske ska få lov att välja. Men
Jag tror, men som du säger, ja, det är svårt. Jag tror, men jag tror här finns hur mycket som helst. Och jag tror och hoppas verkligen att 2014 så kommer vi att förstå att det finns en nytta med mikropositionering på ett eller annat sätt. Jag är inte säker på att vi kommer göra det. Men jag hoppas, precis som Jardenberg, om han nu hoppas på Quantified Self så hoppas jag på mikropositionering. Men vi ser ju en tendens redan idag, för det är lite det du är inne på egentligen. Att vi har ju inte butiker på samma sätt. Alltså fysiska butikerna får en annan roll. Kommer också få det. Förmodligen, för vi får se vad som händer nu 2014. Det kan vara att det slår igenom då också. Då var showroom snarare än butiker. Du går in och tittar produkterna. Det har liksom ett plagg. Liksom en storlek egentligen. Eller en typ av plagg. Och sen så går du in och kollar. Men den vill jag ha, fast jag vill ha den i den färgen. Och, jag vill ha, och så betalar du alltihopa det. Och sen så ligger den hemma och väntar på den och kommer hem. Ja. Och det ska vi inte måste vi komma ihåg. Den stora saken och det stora problemet idag är att teknikutvecklingen ligger före vår utveckling. Så att det går att göra mer än vad vi förstår att vi kan göra. Och anledningen till att vi inte förstår det är för att det inte finns något gränssnitt. Vi kan inte se det framför oss hur man gör det. Vi måste se det här på riktigt. Liksom. Att någon står och förklarar. Jag pratar om det här beacon-konceptet. Allt det vad som händer, mikropositionering. Det pratade jag om för flera år sedan. Tänk om man kunde göra så här med folk satt liksom som fågelorkar. Vad menar du nu? Nej. Men helt plötsligt så kommer de här och gjort. Du kan visa det på film. Liksom bara, ja men ja, skitbra. Så vi måste ha det här gränssnittet. Någon måste våga göra det. Det finns flera som har försökt. Men inte lyckats därför att vi använder gränssnitt som påminner om någonting som vi redan kan. Då är vi tillbaka där igen. Vi härmar någonting som vi gjort tidigare. Därför att vi är vana vid det. Tusen tack för att ni kom. Och hoppas jag ses nästa månad.